mjölksyra, ben, rumpa och hela kroppen som vanligt jobbar tillsammans. Vad vi ska göra idag är att vi ska hitta lite lek med hastigheter. Så vi kommer stå i en utfallsposition och göra böj. Så det vi kommer göra är att vi håller en hantel i varje hand. Det här kan du göra utan vikter också om du skulle känna att du vill det. Så vi kommer att på höger sida, det här kan du göra från bägge sidor, men jag ska visa på det här. Vi kommer att fälla två snabba mot det bakre benet. Så att vi kommer göra boom, boom. En liten gnugg. Och sen snabbt ner på andra sidan. Så boom, boom, boom. Snabbt, snabbt, sekt. Så att vi hittar den snabba i lite grunda. När vi fäller så är den djupare. Och sen tillbaks. Så det är boom, boom, ner. Boom, boom, ner. Det som oftast händer, det är att vi fäller överkroppen framåt så att vi står här. Jag vill att ni strävar till att röra höften i sidled så att det inte blir så mycket rotation. Utan sträva mot sidled. Vill du sedan variera den, då gör du två snabba åt andra hållet. Då blir det dop, dop, ner. Och då kommer vi djupare. Okej. Okay. Det här är en otroligt skön övning tycker jag. Den jobbar otroligt mycket på höfterna och på låren och att få upp hastigheten eller att leka med olika hastigheter. Så återigen, någonting som är väl värt att utmana och att testa lite nya saker om du inte har gjort det förut. Grymt!